Den lilla cigarettändar grejen för 30 kronor brände ju en sak för 750 kronor. Då blev det ju en kalabalik i detta, att hur fan ska vi få tag i den? Den förra fick vi beställa från USA. Sitter här på pottkanten, 2 veckor leveranstid på den och det är 2 veckor kvar till Elmia. Bilbyggarna, onsdagar 9:30 i TV4 Sport.